så körde jag, så jag alltid alla mot Miko. Så var man kanske 20 mot Miko, så fick man runt. Och jag har alltid haft en liten som jag och brorsan har lekt med och haft olika tävlingar med. Så har farsan kommit med några idéer och prickat ner sätten i 10 eller vad det kan vara. Så intresset började ganska tidigt. Jag har fortfarande en liten som jag med. Jag har lite olika verktyg som jag håller på med hemma.